uppgiften 2.5b. Här så ska jag bestämma den största kraften som kedjorna känner av när vindbryggan hissas upp. Och den största kraften kommer de här kedjorna att känna av när jag precis börjar lyfta den här vindbryggan. Och det första jag gör för att lösa den här uppgiften är att jag tittar på figuren. Här så har jag en längd som jag kallar för längd 1. Och här från vridningsaxeln som jag har där nere, där bron sitter, vindbryggan sitter fast i slottet. Och upp till den punkt där de här kättingarna går in i slottet eller i huset så kallar jag den för L2. I den här uppgiften så kan jag inte förutsätta att den här längden därifrån till dit är lika lång som längden därifrån till dit. Utan jag måste titta på figuren som jag fick i uppgiften 2.5 när jag hade vinkeln 30 grader där. Så såg det ut så där. Det kan ni se på sidan 22 i era böcker. Och så sen då sätter jag då längden 1 där och längden 2 där. Och sen använder jag mig av den här figuren för att plocka fram ett samband mellan längden på den sidan och längden på den sidan. Då har jag det att den närliggande korta sidan till den där vinkeln dividerat med den långa sidan, det är detsamma som kosinus. Så jag får då att längden 1 genom längden 2, det är detsamma som kosinus för 30 grader. Då kan jag multiplicera upp L2. Då får jag följande. Jag gör en pil och fortsätter här borta. Då får jag att L1 är lika med L2 multiplicerat med kosinus 30 grader. Nu kan jag sedan dividera med kosinus 30 grader. Jag fortsätter. Så får jag det att L1 dividerat med kosinus 30 grader. Det är detsamma som längden 2. Det här kan jag skriva om en gång till som L1 multiplicerat med 1 genom kosinus 30 grader är lika med L2. Det här 1 dividerat med kosinus 30, det kan jag ta och beräkna på min räknare. Och så fortsätter jag lite längre ut på raden så får jag det att L2 är det samma som, och slår jag 1 dividerat med kosinus 30 grader så får jag det till 1,1547. Det finns några decimaler till men jag tar och använder mig av 4 decimaler här multiplicerat med L1. Så att nu har jag förhållandet mellan de här två sidorna L2 och L1. Så i den andra figuren så kan jag istället för L2 skriva 1,1547 L1 om jag vill då. Och nu är jag redo att börja lösa den här uppgiften. Jag börjar med att se hur stor är den här vinkeln mellan kedjorna och den här vindbryggan. Och då får jag närliggande katet här och motstående katet. Och då vet jag det att tangens för den här vinkeln V är detsamma som motstående katet. Alltså 1,1547 gånger L1 dividerat med L1. Och jag har L1 där så de kan jag ta och förenkla bort. Så att jag får det att tangens V är lika med 1,1547. Det här kan jag ta och räkna med hjälp av inverstangens. Och då får jag att vinkeln V är detsamma som 49,1 grad. Så den där vinkeln där är V är lika med 49,1 grader. Sedan så tar jag en linjal
eller gradskiva eller någonting som jag har till hands. Och så sen så tittar jag på den här vindbryggan här och längden på den. Och så sen så har jag kättingarna. Och i kättingarna så har jag en kraft. En sån här spännkraft. Och frågan är hur den är riktad. Ja, den måste vara riktad i kättingens riktning. Så den är riktad så där. Sedan så kan jag tänka mig att jag går i kraftens riktning och förlänger den. Då får jag en linje som går i linans riktning så där. Den där kallar jag för FS då. Sen tar jag min linjal och utgår ifrån den här vridningsaxeln och roterar linjalen i samma riktning som kraften. Tills dess att jag kommer till en 90 graders vinkel här mellan min linjal och min kraft. Sen ritar jag ett streck där. Vi kan ta en grön penna på det. Sådär. Då ritar jag den linjen. Det här kommer då att vara min vinkelräta momentarm till den där spännkraften. Och den kan jag kalla då för L och ett S. Och frågan är då, hur stor är den här, hur lång är den här linjen, alltså hur lång är den här momentarmen? Ja, den där vinkeln, kan byta penna igen, den här vinkeln, den är ju lika för den lilla triangeln och den stora triangeln. Här har jag 90 grader och där har jag 90 grader, så de är lika stora. Och därför måste den här vinkeln vara lika stor som den där vinkeln, alltså 49,1. Och då ser jag här då att här har jag en kort sida till den här vinkeln. Och där har jag hypotenusan till den där vinkeln. Och då kan jag använda mig av kosinus, som säger det att kosinus, den där vinkeln, 49,1 är detsamma som den sträckan som då är LS dividerat med 1,15471L1. Sen tar jag och multiplicerar upp den här nämnaren på andra sidan. Så att då får jag 1,15471L1. Multiplicerat med kosinus 49,1 grader är detsamma som längden på den vinkelrätta momentarmen LS. Och nu är jag nästan färdig att räkna ut hur stor den här spännkraften är. Jag måste titta på en sak till och det är hur stor är det medurs kraftmomentet. Och då har jag längden på vindbryggan som är L1. Och på halva den, där någonstans, kan ta och rita ner här. Där befinner sig då tyngden, Fg, på den där vindbryggan. Och om hela avståndet är L1 så är det där L1 genom 2 i längd. Och nu har jag fått en momentarm multiplicerat med en kraft som ger ett kraftmoment medurs. Och jag har fått en momentarm och en kraft där som ger en vridning moturs. De här två kraftmomenten måste vara lika stora eftersom att vindbryggan ligger stilla. Eller kommer det precis i ögonblicket när den börjar lyfta. Så då tittar vi på kraftmomentet som är riktat medurs. Det är det där kraftmomentet. Den där momentarmen multiplicerat med den kraften. Alltså L1 dividerat med 2 multiplicerat med Fg. Sen tittar jag på det motursa kraftmomentet. Det är ju då den där längden som är L2, nej förlåt, LS
multiplicerat med den kraften som är Fs, alltså Fs multiplicerat med Ls. Sådär. Den här kraften Fs, det är den vi ska räkna ut. Men den här längden här på momentarmen, den kan jag ju med hjälp av det här sambandet uttrycka i längden L1. Så att då gör jag det. Så jag får 1,1547 L1 multiplicerat med cosinus 49,1 grad. De här två kraftmomenten, medurs och moturs, de måste vara lika stora. Det betyder det att L1 genom 2 multiplicerat med Fg. Och hur stort är Fg då? Ja, vi kan skriva här uppe att Fg, det är detsamma som massan på den här vindbryggan som var 500 kilo. Multiplicerat med 9,82. Så att vi får alltså 500 multiplicerat med 9,82. Det ska vara lika med den här spännkraften i de båda vajrarna multiplicerat med 1,1547 multiplicerat med L1 multiplicerat med cosinus 49,1. Här ser jag att jag har L1 och jag har L1 här, så de två längderna kan jag förenkla bort. Och tur det, annars hade jag inte kunnat lösa uppgiften. Sedan så snyggar jag till det här lite grann. Jag får 500 multiplicerat med 9,82 dividerat med 2 är lika med, och så sen så stoppar jag Fs sist, 1,1547 multiplicerat med cosinus 49,1 grader multiplicerat med Fs. Sedan så tar jag och dividerar båda led med den här produkten. Och då kommer jag att få 500 multiplicerat med 9,82 dividerat med 2 multiplicerat med 1,1547 multiplicerat med cosinus 49,1. Och det här är detsamma som Fs. Och räknar jag ut det där så kommer jag fram till att Fs är lika med 2455 dividerat med 0,756 som då blir ungefär lika med 3247 newton. Och det här är spännkraften i två stycken av de här kedjorna. Det finns ju en kedja till vänster och en kedja till höger på vindbryggan. Så kraften i varje kedja, det måste då vara 3247 delat med 2, som då är ungefär detsamma som 1600 newton. Jag tror att det skulle bli 1623 newton. Men jag avrundar efter antalet gällande siffror som jag fick tidigare i uppgiften. Så svar 1600 newton.